Vad har ni gjort då? Käka middag, diskutera lite olika ämnen och sådär. Politik, miljöfrågor, historia. Jag är faktiskt rätt insatt i allt det där. Jag läser ju en hel del. Hur mycket läser du, Tommy? Inte så mycket, va? Nej. Man kan inte säga att du är någon direkt bokmal, vad jag vet i alla fall. Jag håller faktiskt på att läsa en bok just nu. Om historia. Hansaflottan. Ja, den där. Mm. Ja, den har ju du hållit på med så länge jag har känt dig, tror jag. Och nu när jag tänker på det... Jag tror jag aldrig har sett dig vända blad i den där. Nej, men den kanske är lite svårläst den här. Ja. Det är jäkligt små bokstäver. Sen är den faktiskt över 3 centimeter tjock. Den jag läser nu, den är 5 centimeter tjock och på engelska. Väldigt, väldigt intressant. Jaha. Är du intresserad av historien? Ja, jo, men det är jag faktiskt. Det är lite mycket årtal i just den här bara. Hedvig Eleonora, 1647 till 1678. Rune Blodöre. Vad handlar det där om, Kalle Dussin, eller? Kalle Dussin. Nej. Jag tror han kom senare. Karl den 12:e, han var ju son till Karl den 11:e. Ja, och hans farsa var Karl den 10:e. Fan vad du kan, Manger. Nu är det drottning Kristina här. Men hon är bara 2 år gammal, så det är en förmyndarregering nu. Var det då Nils Dacke lackade ur och började slakta brats upp i Falun? Jag har inte kommit dit än. Nu är det danskarna just fått bögstryk här. Hela Hansaflottan är fan kaffevel. Vasaskeppet. Det är skönt. Men hallå, kan du inte byta ämne? Vad fan, man måste kunna sin historia för att veta vart man är på väg. Exakt.